listan. Och punkt 13 till 28, debatt med anledning av interpellationssvar. Och kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöternas interpellationer. Och vi börjar med svaret från miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet, på interpellation 293, åtgärder mot almdöden av Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna. Och ordet går först till statsrådet. Varsågod. Fru talman, Staffan Eklöf har frågat mig om regeringen kommer att se till att bekämpningen av almsjukan på Gotland fortsätter och vad regeringen har för långsiktig strategi för att bevara almen i Sverige. Staten har sedan almsjukan upptäcktes på Gotland år 2005 och till och med år 2018 investerat cirka 37 miljoner kronor för att bekämpa almsjukan på ön. En del av de här resurserna har satsats i LIFE-projektet Elmia som bland annat syftade till att utrota almsjukan från Gotland och att långsiktigt säkerställa de naturvärden inom Gotlands Natura 2000-områden som är knutna till alm och ask. Projektet innebar en kraftsamling med EU-stöd på cirka 21 miljoner kronor från LIFE-fonden. Projektet startade i augusti 2013 och avslutades i december 2018. Resultatet av projektet innebar inte att syftet att utrota sjukdomen från ön Gotland uppnåddes. Idag är almsjukan spridd över hela ön, men spridningstakten har dämpats och Gotland har fortfarande kvar ett bestånd av friska almar. Naturvårdsverket, Skogsstyrelsen och Länsstyrelsen i Gotlands län har efter att LIFE-projektet avslutades inlett en ny samverkansprocess för att kunna göra en säkrare bedömning av förutsättningarna att lyckas med sjukdomsbekämpningen på lång sikt. För att kunna ta ett långsiktigt beslut vill Naturvårdsverket ha säkrare uppgifter om hur mycket alm som finns på Gotland och om almbeståndets och de almsjuka trädens åldersfördelning. Naturvårdsverket vill också ha ett samlat kunskapsunderlag om almens biologiska värden. Myndigheternas ambition är att uppgifterna och underlaget ska vara sammanställda senast under hösten 2020. Länsstyrelsen i Gotlands län ansvarar för att ta fram den informationen. I väntan på beslut har Skogsstyrelsen och Naturvårdsverket skjutit till riktade medel för fortsatta bekämpningsåtgärder som pågår nu och fram till sommaren. Planen är att en almsjukeinventering ska genomföras under sommaren. Riksdagens beslutade budget för 2019 sänkte anslaget till åtgärder för värdefull natur betydligt. I Naturvårdsverkets svar från december 2018 på länsstyrelsens begäran om fortsatt finansiering för bekämpning av almsjukan så konstaterades att de stora neddragningarna gjorde att Naturvårdsverket inte kunde finansiera den fortsatta bekämpningen. Men tack vare att regeringen återställde anslaget så kan Naturvårdsverket nu finansiera det arbetet som pågår i år. Myndigheterna arbetar alltså vidare med frågan och kommer därefter att ta ställning till hur arbetet för att bekämpa almsjukan ska bedrivas i fortsättningen. Och regeringen följer myndigheternas arbete. Tack, fru talman. Tack så mycket. Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för föredragningen. Låt mig först understryka den stora betydelsen som av trädarter för den biologiska mångfalden. Hundratals, ibland tusentals arter kan vara knutna och beroende av en trädart. Finns inte trädet så finns inte de andra arterna heller. Och i det här fallet almen så är det ett hundratal arter som är helt beroende av almen. Det gör ju då att almens allt sämre situation är ett stort hot mot biologisk mångfald i Sverige. Men samtidigt så innebär ju det här starka sambandet mellan trädets existens och de andra arternas existens en stor möjlighet. Om vi lyckas rädda almen så kommer vi lyckas rädda ett hundratal arter och öka den biologiska mångfalden mycket. Sen vill jag kommentera ministerns kommentar att regeringens upphörda stöd till bekämpningen av almsjukan skulle bero på nedskärningar till följd av M och KDs budget 2018. Jag tycker att det är ett sätt att blanda bort korten, för det handlar ju bara om 5 miljoner av ungefär 1 miljard. Det är mycket små pengar i sammanhanget. Och skulle regeringen vilja hitta de pengarna så hade regeringen hittat de pengarna. Och vi hade lagt pengarna om vi hade suttit i regeringsställning. Låt oss närmare lämna den diskussionen och istället diskutera det som interpellationen handlar om. Almsjukan och almens existens. Naturvårdsverket
drog in bidraget om 5 miljoner per år till bekämpningen av almsjukan med argumentet att den bedömde att det inte kommer att leda till framgång på lång sikt. Den konstaterade att på lång sikt kommer alla almar att försvinna. De gav upp. Lyckligtvis ville Skogsstyrelsen och Länsstyrelsen på Gotland inte ge upp. Och Länsstyrelsen i samverkan med Skogsstyrelsen och Artdatabanken utför nu ett projekt för att man ska kunna göra en säkrare bedömning av förutsättningarna att lyckas med sjukdomsbekämpningen på lång sikt. I klartext handlar det om att visa för Naturvårdsverket att det finns en vits att fortsätta arbetet. Sen ska Naturvårdsverket ta ett definitivt beslut. Smaka på de orden. Ett definitivt beslut om almens öde. Tyvärr handlar projektet om sjukdomsbekämpning på samma liknande sätt som tidigare, som har visat sig vara otillräckligt för att stoppa sjukdomen, men framgångsrikt för att fördröja den. Vi ska komma ihåg att projektet på Gotland började som ett projekt där man hoppades att utrota almsjukan, men det lyckades inte, trots en kraftsamling. Och det är alltså stor risk att Naturvårdsverket ger upp. Det behövs alltså en annan långsiktig strategi än att bara fortsätta bekämpningen. Bekämpningen måste dock fortsätta för att fördröja sjukdomsspridningen i väntan på den långsiktiga lösningen. Och samtidigt anser jag då att regeringen sitter och tittar på. För jag tycker att det står så i ministerns svar. Om man citerar, regeringen följer myndigheternas arbete, står det här. Så regeringen verkar sakna en långsiktig strategi och en lösning av problemet. Är det så, Isabella Lövin? Tack så mycket, miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Och jag vill börja med att tacka Stefan Eklöf för också den insikt som han beskriver kring sambanden mellan olika arter i ekosystem. Och det är verkligen grunden för all klok förvaltning och skydd av värdefull natur, som vi dessutom idag har ett akut stort behov av att tänka långsiktigt framåt för att skydda just våra inhemska nordiska arter i ett förändrat klimat. Och almsjukan kom ju redan på 50-talet, så att det är ju ett exempel på hur en invasiv art kan slå ut en skadesjukdom som kommer från andra breddgrader kommer till vårt land och det inte finns någon naturlig resistens emot det. Och det är ju någonting som vi kommer att se mycket mer av i takt med klimatförändringar och med extrema väderhändelser och vad som det för med sig. Så därför behöver vi ju jobba långsiktigt med skydd av värdefull natur. Vi behöver också jobba utifrån den strategi som Skogsstyrelsen skisserar när det handlar om hur vi ska kunna anpassa skogen och skogsbruket inför klimatförändringar. Och Skogsstyrelsen har i sin rapport Klimatanpassning av skogen och skogsbruket föreslagit ett antal åtgärder för att förebygga skador långsiktigt och kostnadseffektivt. Och genom bland annat då att man måste öka andelen blandskog och lövskog, andelen tall och se till så att skogen är ståndsortsanpassad och stormsäker och har en hög grad av variation. Åter till almsjukan. Nu är det ju myndigheterna som arbetar med den här frågan. Regeringen har inte strategier för enskilda arter, utan regeringens prioritering är ju att vi ska skydda värdefull natur och att vi ska ha biologisk mångfald. Det här är våra myndigheters uppdrag att jobba med de här frågorna på mest ändamålsenliga sätt. Och det är klart att om man får mindre pengar i anslagen så är det ju svårt för myndigheterna att kunna prioritera mellan alla de områden som man behöver faktiskt åtgärda och skydda. Allt ifrån tillståndet i våra hav till förorenade områden till skydd av enskilda arter. Och det är klart att när Sverigedemokraterna var med om att skapa drastiska nedskärningar i miljöbudgeten när man gav sitt stöd till MKD-budgeten, så innebar det att Naturvårdsverket inte kunde fortsätta med all den verksamhet som man behöver göra. Och man valde då i det här fallet att skära ner just på det här anslaget. Nu har man satt igång med det igen tack vare att regeringen anslog pengar.
Och Sverigedemokraterna fortsätter ju att motarbeta insatser för naturvården i Sverige. För budgetmotionen 2020 så vill ni skära bort 215 miljoner från regeringens förslag till naturvårdsanslag. Det kommer knappast att bli mer skydd av värdefull natur med mindre pengar. Den ekvationen går inte ihop. Så mitt svar är att det här är förstås en oerhört viktig sak, att vi ska förebygga invasioner av invasiva arter. Vi ska skydda värdefull natur. Men när det gäller almen så väntar vi nu på den inventering och det kunskapsunderlag som myndigheterna arbetar med tillsammans under 2020. Tack. Tack så mycket. Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna. Tack. Ministerns fokus på budgeten riskerar att uppfattas som ointresse för sakfrågan. Så jag tycker vi lämnar den frågan där här och fokuserar på sakfrågan. Och varför vi gjorde våra budgetsbeslut kommer att bli uppenbart om en liten stund. Generella åtgärder för klimatanpassning kommer inte hjälpa almen att överleva. Och det är kanske det som är problemet, att regeringen inte har en strategi för enskilda arter. Det borde man ha när det gäller arter av vilka hundratals andra arter är beroende. Vi Sverigedemokrater, vi vill initiera ett projekt för en lösning av problemet. Det finns idag resistensanlag mot almsjukan i asiatiska almpopulationer. Och vi vill bekosta forskning och förädlingsarbete på ett naturligt förekommande svenska almar som gör dem resistenta mot almsjukan. Det vore en lösning på problemet. Samtidigt bör material samlas in från de almpopulationer som finns kvar för att bevara den genetiska mångfalden och den genetiska bakgrund som har uppkommit i växelverkan med ekosystemen där almarna lever. Bekämpningsåtgärder ska göras under tiden för att fördröja spridningen av almsjukan på liknande sätt som man har gjort nu. Så mycket det går bara. Och resistenta almar kan sedan planteras ut bland befintliga populationer för att korsas in med befintliga almar. Särskilda åtgärder kan göras för just dessa begränsade populationer för att de ska leva tillräckligt länge för att korsning ska ske. Och kontinuitet ska finnas för de arter som lever på almarna. Man kan till och med vaccinera almar ett år i taget, som man gör i Nederländerna. Det är förvisso väldigt dyrt, men om man ser ut strategiska populationer så kan man göra allt för att hålla dem vid liv. Alternativt gör man korsningar på labb och planterar ut korsningarna. Det finns idag ett antal tekniker som kan underlätta och påskynda det här arbetet. Man bör arbeta på flera spår samtidigt, och det är vår lösning. Att rädda almen skulle vara ett ytterligt effektivt naturvårdsåtgärd. För i storleksordningen 100 miljoner kronor skulle man rädda ett hundratal arter som är helt beroende av almen. Det blir 1 miljon per art. Och det kan jämföras med regeringens satsning på reservatsavsättningar i budgeten. Och i storleksordningen 10 miljarder har satsats de senaste 10 åren, och det fortsätter i samma takt. För att det ska vara lika effektivt som det vi föreslår, så skulle reservatsavsättningar behöva rädda 10 000 arter varje 10-årsperiod. Och jag vill bara med den jämförelsen visa hur effektiv en satsning på en definitiv lösning av problemet med almsjukan skulle vara i ekonomiska och biologiska termer, och hur effektivt det är att ha en strategi för enskilda arter. Alternativet är att låta almen dö ut, och med den alla arter som är beroende av den, hundratals. 121 är någon som har uppskattat. Sen är även asken illa däran, precis som ministern beskrev. Och alen kan eventuellt till och med stå på tur sen. Båda arterna av al. Så jag vill verkligen uppmana miljöministern att ta det här problemet på allvar och att allvarligt överväga Sverigedemokraternas förslag och att ha en strategi för de enskilda arter som är verkligen nyckelarter som kommer att möjliggöra att rädda biologisk mångfald i Sverige. Tack. Tack så mycket. Miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet, varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att understryka att nu arbetar våra myndigheter under 2020 för att förbättra kunskapsunderlaget. Och jag är övertygad om att man också har kunskapen kring vaccination och möjligheter till detta. Jag skulle vilja understryka för Staffan Eklöf att det knappast endast är arten alm som har ett antal andra arter knutna till sig som är beroende av varandra. Hela naturen
är konstruerad på ett sådant sätt att det är fungerande ekosystem där olika arter är beroende utav varandra. Och det allra mest kostnadseffektiva sättet att skydda och bevara arter, det är faktiskt att skydda värdefull natur, där naturen så att säga tar hand om sig själv, och att människan ska gå runt och behöva vårda och vaccinera varje enskilt träd är knappast en hållbar framtid, utan vi behöver ju se till att stärka naturen så att vi har en variation som gör att det finns också en motståndskraft mot både sjukdomar, klimatförändringar, extrema väderhändelser och annat som kan påverka naturen tillfälligtvis. Det är så otroligt viktigt, och där är ju vetenskapen helt överens att vi behöver skyddade områden i skogen i olika naturtyper för att just stärka resiliensen eller motståndskraften hos naturen för just skade, sjukdomar, insekter och annat och extrema väderhändelser och invasiva arter. Så att om Sverigedemokraternas besked här är att man tänker ta pengar ifrån skydd av värdefull natur för att vaccinera enskilda träd på Gotland, då tror jag att Sverigedemokraterna är fel ute. Därmed inte sagt att det är uteslutet med vaccination som en åtgärd. Som ledamoten sa så är det den typen av vaccinationer som används idag i södra England och även i Nederländerna. Någonting som är väldigt dyrt. Man kan använda det för enskilda träd som är särskilt betraktas som särskilt värdefulla. Men man måste då upprepa det här varje år. Det här är en väldigt bekymmersam situation. Och vi kan ju se med våra egna ögon hur naturen förändras framför våra ögon här och nu. Och vi har haft den varmaste vintern i Sverige någonsin uppmätt på nästan 300 år sedan mätningarna började. Och det är klart att det också förändrar vår natur. Och i det sammanhanget så måste jag säga att det är oerhört kortsiktigt av Sverigedemokraterna att man i detta läge tar bort 4 miljarder ur klimatbudgeten för att förebygga det som åtgärder som är nödvändiga för att förebygga de värsta konsekvenserna av att vi här i Sverige får 4, 5 eller 6 grader varmare klimat än vad som vår växtlighet och djur och ekosystem är anpassade för. Det är precis det vi upplever just nu. 1,5 grads uppvärmning, medeltemperatur globalt, innebär minst det dubbla i Norden. Minst det dubbla, vill jag upprepa. Och vad vi ser nu är ju faktiskt 5-6 grader varmare än normalt i Sverige. Och jag har sympati för ledamotens omsorg för almen. Jag delar den. Men jag är också orolig för att vi inte har tillräckligt kraftiga klimatreformer och åtgärder, att inte stöds av Sverigedemokraterna när vi ser hur naturen förändras och görs mer sårbar med klimatförändringarna. Tack så mycket. Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Att åtgärda klimatet och andra generella insatser räddar inte almen eller andra arter. Det är det första man måste veta. Det beror av andra orsaker, som inkommande patogener. 2. Vi tar inte bort 4 miljarder i klimatsatsningar, utan vi satsar på andra budgetposter. På liknande sätt som vi söker effektiv naturpolitik, så söker vi effektiv klimatpolitik. Det ligger under andra poster. Det går att läsa sig till. Det är bara att läsa en gång till i vår budget. Vi satsar på effektiva saker, inte på ineffektiva saker, som Riksrevisionen har dömt ut. Ministern hängde upp sig på vaccination. Det är dyrt. Jag sa att det var dyrt och att man ska använda det i väntan på en definitiv lösning. Men då måste man ha en definitiv lösning, och regeringen har ingen definitiv lösning. Men jag tackar ministern för debatten, och mina slutsatser blir att frågan om almsjukan och de svenska trädarternas överlevnad måste få större fokus hos regeringen. Och det andra är att Sverigedemokraternas förslag är en oerhört effektiv miljöåtgärd och skulle ge mycket miljö per krona. Och det tredje är att man måste hitta en långsiktig lösning. Regeringen måste engagera sig för en långsiktig lösning och inte bara åtgärda symptomen. Miljöpartiet är bra på att skapa engagemang kring miljöfrågorna. Det tycker jag. Men jag tror att partiet måste bli bättre på att uppdatera sin miljöpolitik. Och jag tror att
man måste bli bättre på att söka de effektivaste lösningarna. För man vill ju finna, man vill ju lösa problemet, och då måste man lägga ett effektivitetsperspektiv på miljöpolitiken på ett annat sätt än man har gjort hittills. Och som vi har debatterat om tidigare i andra interpellationer, så måste man intressera sig mer för vilka negativa effekter som uppstår för andra värden med de satsningar man gör. Almen har funnits hos oss i tusentals år, och frågan som hänger i luften är om den sittande regeringen blir den regering som avslutar denna tusenåriga kontinuitet. Tack. Tack så mycket. Då var det slutreplik för miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Tack, fru talman. Jag vill börja med att verkligen uttrycka min enormt stora oro för vad som händer med vår natur. Almsjukan är någonting som inte bara har drabbat Sverige. Det har drabbat stora delar av Europa och kontinenten. Det är hotade arter, almens underarter. Och vi har bedrivit ett oerhört aktivt arbete på just Gotland för att försöka utrota sjukdomen. Samma arbete har inte gjorts på Öland, och där har 90% av beståndet slagits ut. Här har vi 90% av beståndet ungefär kvar. Och det är klart att det är en framgång, men det är också oerhört bekymrande att vi ser att det är så svårt att bekämpa den här sjukdomen. Och ska vi ha en möjlighet att göra detta samtidigt som vi också adresserar alla andra stora miljö- och klimatproblem som vi har akut just nu, då duger det inte att minska miljö- och klimatbudgeten. Staffan Eklöf kan stå här och prata om andra insatser. Jag antar att han syftar på internationella investeringar eller forskning i kärnkraft. Det kommer inte att rädda almar. Det kommer inte att rädda utrotningshotade arter, mossar, lavar, insekter, fåglar, däggdjur. Vi har ju en lång rad, det är bara att gå till Artdatabankens rödlista och se hur många arter det är som är hotade. Och att då fokusera endast på en enda art och säga att man ska vaccinera den och tro att det löser det samtidigt som man slaktar miljö- och klimatbudgeten med miljarder kronor, det håller inte. Vi behöver göra kloka beslut idag för att mildra de värsta konsekvenserna av klimatförändringarna som vi ser med våra egna ögon här och nu. Och regeringen är den som prioriterar de här frågorna på riktigt i budgeten, och vi bedöms ha den bästa. Tack så mycket, och då var den interpellationen avslutad. Nummer 293 av Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna, åtgärder mot almdöden. Och vi övergår till att debattera.